Tia. Fem, fyra, tre, två, ett, go. Okay. 30
30, shoulders to overhead. En till, upp, över, bra. Ta skivstången. Bra. Don't look down no power to me. Go, Pontus, bet that's his. Huh? Bet that's his. Oh. Bro. We get so pissed you're gonna get fired. Yeah, you go, I go.
Kommer det sets? Four minutes, so eight sets. 42. Ska du chansa till? 50, kom igen. Få skynda lite. Du har till fart. Bara kör. Sista gången jag gör det där hoppet. Sista. Då är det så här. Ja, och sen. Stod det här. Det blir godkänd. Ja, det är godkänd. Ska filma? Ja, stopp. Filma med alla bitar. Ja. Se, vart tar jag då? 142 on the bar. 110, 110. 20, 15, 1 kilo, 20 kilo bar. Pontus Forsberg.